Det finns en väldigt fin tanke med universitetsutbildning. Att alla ska kunna studera det en är intresserad av, oavsett bakgrund. Ja, det är en fin tanke, men det är inte så verkligheten ser ut. En akut bostadsbrist stänger ute studenter från Stockholm. Och höga priser på kurslitteratur och dolda kursavgifter gör att alla inte kan ta del av utbildningen på samma villkor. Studenter går i snitt back 300 kronor varje månad. Och många tvingas ta extrajobb hos oseriösa företag. Det är bara en av anledningarna till att studenter är kraftigt överrepresenterade vad gäller psykisk ohälsa. Det här är problem som måste tas på allvar. I synnerhet i en tid där Sveriges regering skär ner i välfärden och vill införa marknadshyror. Klassklyftorna ökar och högern attackerar med att de vill införa kursavgifter och att avskaffa studiebidraget. Men det kommer vi aldrig någonsin att acceptera. Det är dags att vi står upp för varandra och tillsammans tar kampen för ett universitet för de många, inte för de få. Vi i Vänsterns studentförening är det socialistiska, feministiska och antirasistiska partiet på kåren. Vi ställer upp i kårvalet för att vi är trötta på att kåren väljer att starta pubbar och att arrangera dyra fester istället för att på allvar ta strid för frågor som faktiskt spelar roll för alla studenter. Vi i VSF vill se ett universitet där alla ska ha lika stor chans att klara sin utbildning oavsett vilken bakgrund den har. Därför går vi till val på fri kurslitteratur. Vi vill se större biblioteksuppsättningar av kursböckerna, att litteraturen digitaliseras och blir mer tillgänglig, men också att institutionerna blir bättre på att ta fram kompendier med den nödvändiga litteraturen. Universitetet måste också bli mer inkluderande. Vi i Vänsterns studentförening kommer i kårvalet ta upp kampen för fler lugna studieplatser, för att lärare får utbildning i inkluderande språkbruk och för att institutioner ska ta större hänsyn till studenter med funktionsvariationer. All litteratur ska dessutom finnas tillgänglig inläst. Vi i VSF går även i år till val på ett klimatneutralt universitet. Förra året såg vi till att öka det veganska utbudet på kårens evenemang och vi såg till att kåren satte hårdare press på SU att minska sitt flygande. Men det räcker inte. Vi vill se betydligt fler och billigare veganska alternativ på campus och att universitetet helt slutar flyga inrikes. Vi vill också minska mängden plast och engångsartiklar och se till att klimatet får en större roll inom alla utbildningar. Den 27 april till 8 maj bestämmer vi vilken kår vi vill vara. Vill vi vara en kår som arbetar för att avskaffa studiebidraget och att arrangera fester? Eller vill vi vara en kår som vågar ta strid i studentpolitiska frågor och som alltid står upp för jämlikhet och alla studenters bästa? För oss i VSF är valet självklart. Rösta i kårvalet och rösta på Vänsterns studentförening för ett rödare, grönare och ett mer inkluderande universitet.